Agneta Fältskog och Björn Ulvaeus dotter Linda har vuxit upp, detta gör hon idag. Få barn kan väl ha så kända och ikoniska föräldrar som Linda Ulvaeus har. Med ABBA-föräldrarna Agneta Fältskog och Björn Ulvaeus i spetsen har deras dotter haft en anmärkningsvärd uppväxt. Idag är hon 50 år gammal, och detta gör hon idag. ABBA är Sveriges största musikexport genom tiderna. Och med de fyra bandmedlemmarna blev det också en hel del kärlek. Agneta Fältskog och Björn Ulvaeus träffades redan under 60-talet när de sjöng en duett i ett tv-program. Det sa som bekant klick och några år senare 1971 blev de äkta makar när de gifte sig. I deras äktenskap fick de två barn, dottern Linda och sonen Christian. Den 23 februari 1973 föddes parets första barn, Linda Elin Ulvaeus. Knappt fem år senare, den 4 december 1977, var det dags igen. På Lidingö i Stockholm föddes då en liten Christian Ulvaeus. Detta gör Linda Ulvaeus idag 50 år senare. Men någon normal uppfostran blev det knappast. I en intervju med Expressen har Linda tidigare berättat hur hon knappt minns sin barndom. Tja, det känns ju roligt att bli kallad ABBA-barn. Som om jag hade fyra föräldrar. Alla säger så om mig. Men jag tycker väl inte att det här är så känsligt längre, jag har förlikat mig med mitt öde och fortsätter. Min största dröm när jag var liten var att få vara en helt normal människa, en person som inte alla hade förutfattade meningar om. Alla har ju tankar om hur man är och hur allt varit, och så är man ändå så otroligt normal själv, man är ju bara människa, man äter och man skiter, liksom. Man blev väl lite småmobbad när man var liten. På något vis fick jag aldrig vara mig själv. Jag drog mig undan och lärde mig att vara försiktig med vilka jag umgicks med. Nu är Linda 50 år gammal och har inte valt att gå i sina föräldrars fotspår. Istället har hon en karriär som skådespelare och har synts i filmen Quick där hon spelar chefpsykologen Birgitta Ståhle. Hon har också varit röst åt filmen Lego-filmen och även medverkat i ett avsnitt i Playa del Sol. ABBA-föräldrarna om relationen ses ganska ofta. Även om det var länge sedan Björn Ulvaeus och Agneta Fältskog skilde sig, är deras relation idag bra. Vi har barnbarn tillsammans, ett gäng på fyra stycken, så vi ses ganska ofta i sådana sammanhang. Jul- och födelsedagar sådant, säger Björn Ulvaeus, om relationen till Agneta Fältskog, enligt Expressen och fortsätter. Agneta är en vän och någon som jag en gång älskade och som jag har två fantastiska barn med, har Björn Ulvaeus enligt Expressen sagt i det brittiska programmet, Julhyllning till ABBA.